Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro. Sex matcher in i damhockeyallsvenskan. Tagesson, om vi tar en liten lägesrapport, hur är läget i laget? Ja, men läget är bra. Sex matcher som du säger. Vi har spelat 4 borta, 2 hemma. Truppen mår ganska bra. Vi har haft lite skador, sjukdomar. 2 tjejer som är iväg nu på ungdoms-OS. Så att, men överlag bra tycker jag. Tar den direkt. Malva och Selma är iväg på ungdoms-OS. Vad betyder det för oss som förening att ha 2 representanter där? Men viktigt att vi är med där och syns så att vi gör bra saker här i Örebro Hockey. Så att det är ju jätteviktigt. Och de har absolut förtjänat att vara där. Så att, det ska bli kul att följa deras och lagets insatser där borta i Sydkorea. Hemkomna efter en Norrlandsturné, 3 matcher på 3 dagar. Vad har ni tagit med er efter den Norrlandsturnén? Ja, men mycket på olika sätt. Dels lära sig åka buss och sen möta riktigt bra motstånd. Komma ihop som grupp och lag. Så att vi mötte ju Skellefteå fredag, Skellefteå lördag, Björklöven söndag. Så det var ju framförallt 2 första matcherna var ju riktigt tuffa. Skellefteå var det bästa lag vi har mött i den här säsongen. Så det var, men det var bra. Sen gjorde vi en bra match med lite, vi var 13 spelare bara på söndagen där. Så tar vi ändå poäng där mot Björklöven. Så att vi är nöjda över den här helgen. Nu är vi tillbaka på hemmaplan. Match redan ikväll här under fredagskvällen. Björklöven kommer på besök oss och sen följer vi upp det med en söndagsmatch mot Färjestad också här hemma i Bern Arena. Hur ser du på matcherna som kommer här under helgen? Ja, men de är ju viktiga. Vi vill ju vara här uppe på topp 4 och kunna spela vidare här efter den här 15 omgångar. Så att vi möter Björklöven idag. De är väl de vi slåss mot primärt just nu. Så att det blir en viktig match ikväll. Vad ser du om våra chanser att knipa den här fjärdeplatsen och vad innebär fjärdeplatsen för de som inte har stenkoll? Fjärdeplatsen innebär att vi får spela nästa omgång. Kan man bli vald tror jag. Jag tror det blir som en kvartsfinal då mot det blir förmodligen det högst rankade lag om vi kommer 4. Så att det blir nästa steg blir en kvartsfinalaktigt spel då. Är det någon i laget som du vill lyfta fram som du tycker har stuckit ut lite extra under första delen av damhockeyallsvenskan? Många. Jag tycker vi har väldigt bra moral i matchen vi har spelat. Kämpat i skottlinjen och gjort mycket bra saker. Sen klart, Smilla har varit jättebra i målet. De här matcherna ligger på 93% och 4 i målvaktsligan. Det är ju, hon har väl stuckit ut tycker jag lite extra så skulle jag vilja säga.